Ja du Hasse, då är det dags för nytt jobb igen. Finland, och du är på plats här i Abu Dhabi och med blå tröja och allt. Vad trevligt. Ja, hur mår du? Ja, jag mår alldeles utmärkt. Ja. Hur ser du på det här nya jobbet? Ja, det är ju alltid när du ska in i ett nytt lag, nya spelare. Det är lite speciellt, det är lite extra spännande att börja jobba med dem. Det är... Nu får vi väl se. Det här är ju spelare bara från finska ligan i stort sett. Jag kan ju dem knappt. Jag håller på att sätta ihop namn till ansikten för att lära känna dem ordentligt och veta vem som är vem. Och vi ska göra vårt första pass i eftermiddag också. Jo, men du har ju haft en ganska många tränarjobb och jobbat inom fotbollen på länge. Det är liksom lika roligt varje gång när man drar igång. Ja, det tror jag. Man kommer i och för sig ibland till vissa perioder, tror jag, när du har kört många, många, många år i rad och byter klubb, att du kan nog känna en mättnadskänsla ibland och har inte riktigt samma, ska vi säga, inspiration när du går in till träningar. Men jag har ju haft några års vila nu och blivit lite mer och mer sugen under åren på att ta någonting nytt. Så att idag är jag en motiverad man. Hur var det att ta ut första truppen om du liksom knappt har haft koll på namn och spelare? Kontakt med alla ligatränare. Så jag bad faktiskt dem rekommendera spelare från ligan i olika positioner. Och sen tog jag ju hjälp av de två assisterande, Marco Kanerva och Jukka Ikkeläinen, plus målvaktstränaren Antti Niemi, och fick ju vara ansvarig för målvakterna. Det laget, eller den truppen som du har med dig här, som möter Sverige på söndag. Vad är det för en trupp i stort sett? Har du haft lite återbud, har jag förstått? Ja, det har kommit en del återbud. Vi hade ju tänkt få in en hel del U21-landslagsspelare, men det är lite typiskt där kontrakten går ut i december. Man vågar inte riskera skador, man söker nya klubbar och så vidare. Så att, det är jättesvårbedömt för mig. Jag måste ju dels se första träningen idag och träningen imorgon innan jag överhuvudtaget kan veta någonting mer egentligen var vi står någonstans. Hur bra är Finland per idag då? Ser man landslaget som spelar EM-kvalmatcherna, så måste jag säga att de hade lite oflyt i de här EM-kvalmatcherna. De avslutade ju bra med 8 poäng på de sista 12 poängen. Ska inte underskattas, det finns en hel del, tycker jag, kvalitetsspelare i det laget. Nu var ju truppen under EM, jag tror samtliga spelare utom en spelade utanför Finland. Och det var, den enda inhemska var väl en Rasmus Schüller som har gått i Häcken nu då. Men annars så, men jag hoppas ju som man alltid gör på det här januariläget, att någon, en eller två liksom kan visa något extra liksom och vara en av de yngre som tar klivet upp. Och det är givet att det blir speciellt eftersom det är Sverige i första matchen, som ju du har förmodligen bättre koll på än ditt eget lag. Hann du se Sveriges första match? Ja, jag såg den hemifrån på TV. Var inte mycket till match egentligen? Ja, första halvlek var väl ganska okej, och jag håller väl med de här som säger januari. Jag pratar lite med mina finska spelare och jag tror inte någon egentligen har varit i bollträning egentligen, utan det har varit i gymmet i december, individuell träning, lite löpträning, så att jag tror man får mer pass så att man inte bränner dem i träning och match och bara helt enkelt får byta efter 45. Har du, när du har snackat med dem, vad säger de då, spelarna här? Vad är det för inställning de har till det? Ja, de har ju ruggigt bra inställning, det måste jag ju säga. Det är liksom, du märker ju när du pratar med spelare bara på ansiktsuttryck egentligen hur inspirerade de är. Och förhoppningsvis är de väl ännu mer inspirerade när det kommer en ny coach, att de löper ännu mer kanske. Men har gett ett jäkligt bra intryck så här långt vad det gäller inställning och hållning till landslaget. Hur mycket har du längtat efter att få jobba med det här igen? Ordentligt faktiskt. Mm. En ganska lång period, definitivt i alla fall det senaste året, att hoppa på någonting. Och då kändes väl att just klubbfotbollen känns som att man har gjort det egentligen med de 7 dagar i veckan det innebär. Det var ett landslag, färre samlingar, man kan åka runt och se spelare och scouta lite. Det känns betydligt mer inspirerande. Var du sugen på det svenska jobbet? Nej, faktiskt inte. Jag var aldrig det. Det är många som har frågat, jag vet inte. Det kanske var varför det var mer runt VM 90. Du vet hur det gick. Ja, jag minns. Jag var där. Ja, precis. Du var där. Jag scoutade lite då. Tyvärr. Ja, vi får önska dig lycka till då. Så undrar vi förstås om du har du kollat så att det finns bastu på hotellet och sådär. För det kräver de. På de flesta hotell jag bott faktiskt har det varit bastu alltså. I Helsingfors alltså. Ja, men det är ett krav de har i landslaget. Det visste jag inte. Lycka till. Tack för det.